vloggen är i 40-åringen efter några dagar efter festen och står jag med Henrik Elofsson. Du deltog i 40-årsfesten precis som jag. Så 40-årsfesten, ja. Jag trodde du tänkte på min 40-årsfest. Den är den 27:e. Ja. Nej, men sporthallen var trevligt. Ja. Vad tänkte du själv? Du gick och pratade med alla precis som jag gjorde. Så vad har du för eget minne? Jag tycker nog att... jag vet att det var några som nämnde lite grann om handbollsmatcherna som var förr i tiden. Jag kommer ihåg när jag var 7-8 år när jag gick och såg Janne Nystrand och gänget. När MHK var som allra bäst, när de låg precis under elitserien där. Kommer jag ihåg när de var fullsatt i... Ja, på båda sidorna. Det berättas om det. Jag var inte här då. Utan de hade bröderna Nystrand och några till stjärnor som var verkligen duktiga. Då var det kul att se handboll. Det är väl mitt största minne. Och sen givetvis Solfjäderstaden när de låg... när de precis gick upp det här året, och det tyckte jag var häftigt. Ja, för då hade vi 3 år sedan. Ja, då var det mycket folk på sporthallen också. Ja, annars då, vad gör du här nu? Det är ditt civila jobb. Ja, nu är det mitt civila jobb. Nu är det grabbarna som gäller på skolan som vi ska köra lite innebandy inför en turnering. Vi ska ha den 25. Så bland annat möta innebandygymnasiet. De har tränat, specialtränat skott i främre krysset, såg vi här. Vi får se om vad det blir för typ av matcher. Det är alltid kul att möta innebandygymnasiet, och då slipper man ju pressen på sig. Ja, för du är på Platengymnasiet. Ja. Fot- och bordprogrammet. Jaha. Och har du jobbat där länge? Jag har jobbat där i 6-7 år. Ja. Så att, det är prestige med turneringar. Men idrottsbakgrund, det jag vet om det är att du har spelat i Mjölby A i någon säsong. Så vet jag i bandy. Vad finns det mer för hemligheter? Nej, det är väl inte mycket mer än så. Jag gjorde några år i Division 1 nere i Nässjö och Ekenässjön. Spelade nere i Småland. Och Öjaby gjorde ett år också när jag pluggade nere i Växjö. Annars är det nog det som jag är mest känd för de åren i Mjölby. Det är Kristoffer Rovlund som larvar sig lite bakom dig. Därför jag skrattar. Det är din kollega? Ja, det är min kollega. Din underställde? Eller, nej, inte underställd. Ni är jämställda. Vi är jämställda. Ja, nu är vi fotbollstippning då. Du är utmanare den här veckan till Erik och Henningen. Ja. Spontant när du ser matcherna, jag säger bara att Hall, jag kommer bygga systemet kring Hall, att de vinner. Vilken, mot Ipswich, de? Det är tian mot Ipswich. Håller inte du på Ipswich? Nej, det jag gör det. Nej, Hall såg jag faktiskt förra veckan när de vann Hall hemma, och Hall kommer klättra i tabellen, så att Min motståndare gör ett misstag om man inte tar med Hall som... Vilka är dina tipparvanor då? Har du några vinster i ditt liv? Vi har vunnit på trav på Halmstad. Vann vi 15 000 var ett kompisgäng när vi tippade fel. Aha. Lämnade in fel rad och lyckades vinna 15 000 var. Det är väl den största vinsten jag vunnit. Oj. Sen har jag satt några dagens dubbel här och några tripplar där. Men det är trav för dig mestadels, inte så mycket odds. Inte så mycket nu. Inte så mycket trav nu. Nej. Nu låter jag Thomas Fernstedt sköta travtipset. Ja, det går ju bra rätt ofta. Ibland, ja. Nu låter jag honom tippa och sen någon gång ibland slänga in en trippel. Brukar jag göra ibland. Tipsduellen här, blir du farlig? Erko Henninen är ju 6:e veckan, han har ju varit riktigt bra här. Alltså Erko har ju sett på banan lite grann nu i Solfjäderstaden och hans formtopp pekar ju uppåt, så att jag tror att han kan bli farlig. Men den här raden passar mig lite grann. Jag tror att Erko kommer gardera några av favoriterna, medan jag kommer nog, jag tror inte Chelsea förlorar igen. Ja, när jag ändå har det här då, måste du få säga några ord om de idrottslagen som du är speaker på då. Ja. Piraterna, de har spikat truppen. Vad säger du? Hur känns det spontant? Alltså jag tycker att det är smart av Piraterna att inte värva massa stjärnor, ta i typ Nicky Pedersen och de här stora stjärnorna som kostar en herrans massa pengar, utan bygga på tryggheten på dem vi har och de här nya polackerna. Då kommer bli kanon. Pavlicki tror jag stenhårt på. Sen får vi hoppas att våra 3 heatleader är hela säsongen. Då går vi till slutspel. Problemet är väl att Seifertinov endast åker i slutspelet. Jag skulle vilja kanske haft honom som en liten backup om det skulle hända skador på våra 3 heatleader. Vad säger de där med Bayern nu då? Nu får de... det blir det. Alltså, jag har slutat kommentera Svemo. Jag känner att det är lite tyvärr lite pannkaka. Nu får de göra om slutspelsättet då. Men jag pratade med Stefan Andersson igår. Han trodde inte att Bayern... var inte säkert att Bayern skulle tacka ja. För det var en principsak att de skulle få platsen. Sen sa han, men jag utgår ifrån att de tar platsen nu när de har kämpat så hårt för den. Alltså det som är mest problematiskt för deras del är ju att deras... trupp är tom. Ja. De har i princip ingen förare än. Nej. Och
ja, börja jobba med truppen nu och inte ha någon bas att stå på, det är nog svårt. Mm. Ja, bandy då, din, är det din mest kära sport eller? Det är alltså bandyn är mest kär i och med att jag kan bandyn mest. Mm. I och med att jag har spelat det själv och varit på ganska hög nivå själv och känner grabbarna och har tränat grabbarna, några av dem. Jag har varit assisterande tränare 2001-2002 var jag assisterande tränare i. Ja, just det, det var det. Mm. Och då, alltså hjärtat är där och jag tycker det är kul matcherna, det är liksom kulturen och... Två kampsegrar här i inledningen då. Så. Ja, det är... Alltså det tyder på att vi kommer vinna. Jag tror att vi vinner de här lite, mot de lite sämre lagen i år. Mm. Tack vare att vi har en lite bredare trupp. Och, ja, man kan vila spelare. Spånga är inte lika viktig i år. Mm, ja. Och Solfjällstaden här, om vi pratar innebandy. Frågan jag har ställt de senaste veckorna. Bör de, vad tycker du där? Ska de värva in någon eller ska de köra med det laget? Nu får jag väl stryk när jag kommer dit på söndag. Men jag tycker lite som du att det finns Martin Johansson och Alfheim som... nära till hans. Plocka in dem, låt de unga växa efterhand. Mm. Jag menar, vi behöver inte byta ut ett helt lag. Det räcker med 2-3 platser. Och låt de unga växa kring de här lite äldre spelarna. Mm. Jag tror som du. Sen får väl Jocke Båt skjuta mig på söndag. Avslutningsvis Majs fotboll då. De är Sim Garci och Fredrik Johansson, två hemvändare eller tillbakavändare kan man säga. Ja, jag är jätteglad över Majf. Mm. Jätteglad över Majf att de gick vidare. För jag tycker vi behöver ett fotbollslag med lite klass. Mm. Eftersom vi har bredden i stan så behöver vi toppen så att man kan skjuta unga spelare uppåt i seriesystemet. Och Garci är ju en publiklirare så att han kommer göra sina... Ja, du tror att han kommer tillbaka till 2008 års form. Det är väl lite oskrivet eftersom han inte har platsat, men det kan ju, han kan ju komma till fel miljö så där, men vet inte. Det är bara att titta på Linköpings checker. Ja. Helt utbuade och utskrivna i sitt hemland. Mm. Så kommer de till Sverige igen där de trivs. Mm. Nu producerar de igen. Mm. Ja, tipsstölden, kommer du gå vidare tror du? Alltså Erko, jag har stor respekt för honom. Han är en kille som är het nu och jag tror att han kommer lyfta fjädern på söndag. Så att, jag låter det vara osagt, men jag hoppas på seger och hall att de vinner. Ja, men då ringer jag dig imorgon på raden. Härligt. Ja, tack så mycket. Ha det gott. Tack. Hej.